Aj, aj, aj. Den är jag. My God. Galen här. Klockan är 23:41. Och ja. Neo har ingen lust att sova, verkar det som. Så jag får en underbar natt. Eller hur? Grannarna sover. Aj, aj, aj. Anna får vara snäll. Vem är det? Vem är det? Vem är det? Är du? Oh Jesus, det där skulle jag inte ha sagt. Är det? Han hittar sladdarna på gatan här och allt. Här, varsågod, lek med mammas internet. Motorsa, det är lugnt. Inga problem. Ja, nej men hörni, så gott. Tja. Natte.